Tisdagen den 8 september avled Åke Snellman i sitt hem i en tragisk olyckshändelse. Stor uppmärksamhet har ägnats händelsen och förstämningen har varit stor, även utanför samhällets gränser. Hela hans liv upptogs i stort sett av två vitala intresseområden, språk och musik. Jag vet ju inte när det här användes sist, men det lär nog fungera ändå. Det strålar en stjärna för underlig flid i öster på himlen hon står. Hon lyst över världen till oro och strid i närvaro på tusen år. Är det lik min röst? När dagen blir mörk och när snön faller vid, då skrider hon närmre, då kommer hon hit. Och då vet man att snart är det slut. Sitter vi på graven nu? Ja, det gör vi. Jag kommer nog aldrig att sluta fundera på om det var med avsikt eller om det var en olyckshändelse.